Den traditionsrika och mycket populära julmarknaden i Maribergsskogen i Karlstad hölls den 9 och 10 december. Och även årets marknad drog en stor publik. 20 500 besökare kom under helgen och de kunde alla julhandla hos cirka 70 utställare som erbjöd delikatesser, godis, hantverk, kläder och mycket annat. Och barnens höjdpunkt, ja det var nog att få träffa tomten som tog emot besök i jakt- och fiskestugan. Hej! Hur var det att träffa tomten där inne? Ja. Kändes det bra? Ja. Det är jättebra. Och vad önskade ni er då? Inget speciellt. Ja, jag önskar mig Ninja Turtles masker och Ninja Turtles vapen. Visste tomten vad det var då? Ja. Så han skulle komma med det? Ja. Har ni träffat tomten förut? Ja. Vad är det bästa med julen då? Jätteroligt. Jag vet inte. Jätteroligt är det. Apelgrön, apelgrå, apelgrå, den striden med saffan, själv upp den, själv upp på, själv upp på. Stjärnorna blir tomten så tara, dossa, låt oss låsiga röra. En gång blott om året så en fröjde för jul vi får. Innan hanen galigt har vi tack om du så gärna. Framme vid skogen var allt för den ljusa stjärna. Och under lördagen så kröntes Värmlands Lucia, Emilia Ehrenkrona från Karlstad. Och hennes glädje över att bli Lucia, ja den gick inte att ta miste på. Det känns helt fantastiskt, jag är så himla glad. Jag är så lycklig ända in i magen. Ja. Hur mycket betyder Lucia för dig genom livet liksom? Det betyder jättemycket för mig, för att Lucia är som en mittpunkt i julen. Och det är någonting man får se fram emot. Och alla Lucia-månader är så heliga när man ser själv på tvn. Det som de spelar in från SVT. Det är så himla fint. Så man ryser och det är så mäktigt. Har du upplevt något större än det här eller? Nej, aldrig. Faktiskt inte. Det här är nog det mäktigaste jag kommer med om i hela mitt liv. Och nu är det lite konserter och så här. Hur känner du inför det då? Det är mycket jobb. Men det känns bra. Det kommer bli slitiga dagar men det är ju fruktansvärt kul. Hur kändes det under röstningsproceduren då? Det var väldigt nervöst och man visste ju inte riktigt hur det skulle gå. Så den dagen jag fick reda på att jag blev Lucia, jag var i chock verkligen. Jag kunde inte tro det här. Det fanns inte ord. Det har aldrig gått så bra för mig i någonting, men det här, det jag lyckades. Men du brukar sjunga, du gillar att sjunga? Jag gillar att sjunga, men det är väl mest i duschen annars. Så att det är inte i kör eller någonting, utan det är på egen hand i så fall.